Välkomna ska ni vara allihopa till ytterligare ett otroligt fantastiskt underbart avsnitt av Flimmer Duo. Jag sitter som vanligt med Anders Hesselbom. Hej, Henrik Andersson. Och ja, vi har ju sett en film den här gången som Vi kommer förmodligen ha skilda åsikter om den här filmen. Ja, jag vet inte vad det var som... Det var jag som dammade av den här. Jag har till och med glömt bort var jag fick den ifrån från början. Men den här har hängt med väldigt länge. Såg den för väldigt massa år sedan. Kommer inte ens ihåg hur jag såg den. Men det här är smashing. Jag hade faktiskt ganska tråkigt när jag såg den första gången, men sen så glömde jag lite gärna bort att jag hade sett den. Och nu tänkte jag att ja, men den här låter ju schysst. The New Barbarians, så den dammar vi fram. Och sen efter ett tag, hang on a minute, det är den här. För det är ju väldigt mycket som... Man behöver inte se många sekunder av The New Barbarians för att se att det är The New Barbarians man ser. Därför att alla skurkar har ju samma frisyr som Zlatans flickvän med den här stora klumpen. När du sa så här, du föreslog The New Barbarians. Och då tänkte jag på The Barbarians. Den här med de här tvilling, de här muskelbyggartvillingarna som är lite mer som en komedi. Så, och så tänkte jag, nej, vad fan, den vill jag nog fan inte se. Så slog jag upp och såg jag att, ja, men det är en italiensk trashig post-apokalypsfilm. Ja, men det kan ju vara kul, tänkte jag. Ja. Men som du sa, det tog bara någon minut så sen insåg jag att nej, det här var inte alls kul. Nej, men filmen är ju intressant på så oerhört många sätt. Jättekort bara, vi ska gå in på handlingen, men jag vill bara säga att den här utspelar sig i en avlägsen framtid år 2019. Det är väldigt långt in i framtiden. Så för oss är det ju för 4 år sedan, men för dem är det ju avlägsen framtid. 83 vill jag säga, 83. Ja, jag tror att det var 83. Ja, precis. Och det andra jag skulle vilja säga är att jag tror att den här filmen inte är gjord på skämt, utan jag tror att det här verkligen är en seriös postapokalyptisk film. Det är ju oerhört svårt att veta. Ja, och den lovar ju ganska mycket i öppningsscenen med de här liken och det. Men det är klart det såg lite B ut, men vi har ju sett så mycket papier-maché-lik och grejer, så här hade de ju ansträngt alltså, sig. Alltså, att du inte har någon budget och inte kan få till övertygande liksom scenografi, det behöver ju inte nödvändigtvis vara till filmens nackdel, men när allting i filmen håller den nivån så vet man, så tror att det är inte på skämt utan helt enkelt bara en kombination av taskigt hantverk och I don't care. Ja. Ja, och det kan ju också vara så att man försökt spinna på trenden, för postapokalyptiska filmer runt den här tiden, det bara matades ju ut. Ja, Italien tillverkade ju film på film på film som var i den här stilen. Och det här var ju en uppenbarlig, alltså en snabb cash grab för att bara kasta in ytterligare en film i den genren. Ja. Mad Max blev en hit, så nu måste vi släppa 100 000 miljarder postapokalyptiska filmer. Så som italienska filmindustrin funkade på 60, 70, 80, in i 90-talet. Det var, vilken är trenden? Ja, nu är trenden svärd- och sandalfilmer, nu är trenden western, nu är trenden zombiefilmer, nu är trenden postapokalyps. Producera. Så det var väldigt spännande att se vad framtiden erbjuder. Så om vi väntar i -4 år, då kommer vi få se lasergevär och grejer. Väldigt inkonsekvent förresten med lasergevären. Därför att det är när en snubbe tar upp ett gevär som uppenbart är ett vanligt maskingevär, då är det pju, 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 pju. Men killen som tar upp något som uppenbart är en laserpistol, den låter mycket väldigt märkligt. Väldigt bakvänt. Ja. Och bilarna låter... Det har varit nästan lite jobbigt. Det har varit väldigt, väldigt påfrestande. Och jag drog ju på volymen när jag tittade på den här. Därför att jag tyckte soundtracket var ju smashing. Vilket det var, soundtrack! Det ska vi ha delade åsikter om också. Wow, det här är ju synt! Ja, jag tänker att framtidsbilar borde ju vara tysta. Ja, men det var väldigt mycket i den här framtidsvisionen som var konstigt. För om vi redan nu kan göra bilar som inte låter överhuvudtaget, då tycker jag att i framtiden om -4 år, då borde vi lyckas med det. Ja. Och fortsätta med det. Och vi lyckas ju faktiskt göra bilar utan omotiverade glasbubblor på taket också. Ja, nej, men nu var det ju så här att just
just glas eller alternativt plastfiber är ju otroligt skottsäkert. För det såg vi på slutet av filmen med den här killen som hade den här... plastfiber hockeyskyddet som man hade på sig och som helt plötsligt då kunde ta laserpistolskotten utan problem. Ja, precis. Och intressant att du tog upp det där, för jag brukar ju alltid förvänta mig när jag ser såna här trashiga filmer att de ska säljas in med naket och snusk. Det var väl en sexscen i den här filmen som inte var fullt så frånstötande som den vi såg i förra... Vad var det vi såg förra gången? Rising Storm. Ja. Men den här sexscenen var istället... man glömmer att det är en sexscen för att man tänker bara på varför gör man på det här sättet? För de är alltså inne i vad som ser ut som uppblåsbara... transparenta sov... Liggunderlag. Skummadrasser eller upplåsbara madrasser. Ja, eller sån här packskydd som man eller kan, packskydd. Som man lägger i kartonger på. Och där skulle de... Men jag tror att det var väl ett sätt att bidra till... Och så var till... det voice-over också. Ja. De skulle väl bidra till bilden av hjälten som en woman's man, liksom, antar jag. Precis. Nej, så... Men i övrigt en ganska anständig film, ingen naket, men de möjligtvis direkt heller. Nej, men sen så det klassiska är ju det här att tjejer ska ju visa benen lite mer, och sen så var det någon där på precis den slutscenen du pratade om som sprang omkring med någon jäkla plast BH och sånt där. Ja, hon hade ju men hon spelades av Miss Italy 1977 efter vad jag förstår, så att de var tvungna att göra någonting, men det var absolut inte oanständigt på det sättet. Så inte mycket snusk i filmen utan folk behöll kläder på och sådär. Och sen så plast var ju vi kommer väl till handlingen alldeles strax, för den avhandlar vi alldeles strax. Men det var ju en av de här grejerna som jag reagerade på. Det var en kille som var liksom en sån här teknikhacker och han hjälpte goda lägret och lagade deras grejer, och då när han tog fram sina verktyg, för det första så om nu bilarna lät så förbaskat mycket, så var det väl förbränningsmotorer, och så åkte de ju i öknen, så någonstans i en bil borde det finnas skit, men hans verktyg var alltid liksom kristallrena och den här transparenta plasten igen då var ju... Verktygen var, de såg sprillans nya ut, han var väldigt noggrann med dem och la upp dem fint så. Och jag tyckte det var ett hål i storyn att experten på att både laga och köra bilar var typ 7. Jag tänker att... Och spelas av vad heter han nu då? Heter han Giovanni Rezza? Något sånt där. Pass. Han mer känd som Bobby i Huset på kyrkogården året innan. Ah, en av de mest enerverande filmkaraktärerna någonsin. Otroligt jobbigt dubbad. Och omotiverat stora läppar har han också. Hello, my name is Bob. Du dricker inte champagne. Jag dricker inte champagne. Jag har aldrig sett det där för. Nej, det här är en Sprite Limonade. Jaha, det är en Sprite. Ja. Är det en Coca-Cola Sprite alltså? Det här är en Sprite. Det här är importerad från Kanada. Aha, Kanada. Ja, precis. Och den här är alltså då för att fira 50 år av hiphop. Och det gör man då tydligen med lemon, lime och jordgubb. We underground and overground keeping fans excited. 50 years and counting, y'all rappers delighted. Sprite. Kommer det ett specialprogram på Joe MTV Raps om det här? De skulle ju återuppstarta Joe MTV Raps skulle de göra. Men det visade sig att ingen ville det. Alla bara, nej, men det kan inte. Joe MTV Raps, vad då? Du kan inte göra Joe MTV Raps nu, för det skulle bara bli fjantigt. Jag som tyckte det bästa med Joe MTV Raps var ju när de hade en period där de körde MS-DOS 5 Upgrade Rap. Det var det bästa på Joe MTV Raps. Svårt sponsrade av Microsoft för att spela den videon. We're introducing something new. It's essential for all, the many and the few. It's in your store. Ooh. Microsoft Batsu. Handlingen är, det har varit ett kärnvapenkrig så alla är döda, men det finns öar av människor i en postapokalyptisk värld som har överlevt. Det finns även förstås den mytomspunna staden som ingen vet vart den är, där alla lever i fred. Ja. Och den nämns bara lite snabbt också, det är inte en plot point. Nej, och det behövs väl kanske bara för att bidra till min
sinnesbild av vilken värld som den här utspelar sig i. Mm. Av någon anledning så finns det framtidsriddare som är skurkar. Vi vet inte varför, vi vet bara att det finns ett gäng med vitklädda bikers som har en massa gadgets och de är farliga. Väldigt snygga axelkläder där. Men... Och en av, inte huvudskurken, men en av de mer högt uppsatta bland skurkarna är väldigt lik den brittiska skådespelaren David Walliams. Jaha, sådär. Från Little Britain. Mm. Jag ska försöka lägga in en jämförelsebild här så får ni se. För jag kunde verkligen inte släppa under hela filmens gång att nu kommer David Walliams. Ja. Jag kunde inte släppa deras fantastiska frisyrer. Ja. Så vi bara är inkastade i ett tillstånd där av någon anledning så finns det en man, en hjälte som vill leva i fred och hjälper folk som han stöter på. Och för att det ska hända så behövs det väl skurkar, och det är de här vitklädda killarna. Skurkarnas motivation, så långt jag förstod, är att eftersom världen är fördömd så måste alla dö. Och de kallar sig för tempelriddare, men jag såg aldrig något tempel, men det var väl kanske mer deras kall som de refererade till. Ja, och det var inte så mycket riddare heller kanske. Det var väl mest bara att de, just att de klädde sig vitt så att säga. Ja. Att de såg sig själv som den goda kraften, att nu måste vi avsluta världen. Ja, och de hade en del kreativa vapen. Bland annat så när det var en kille som de skulle jaga och han satt i sin bil, då tryckte han på en knapp för att fälla ut en arm som hade roterande knivar, och sen så då körde han i fatt en kille och sen som då påpassligt satte sig på knä. Ja. Och han blev halshuggen så hårt så han bröt foten. Så man såg när han ramlade, fötterna var i helt fel vinkel. Det är väldigt många karaktärer i filmen som blir just halshuggna. Ja. Och i samma ögonblick snabbt förvandlas till skyltdockor. Ja. Det var någon som man fick se när han sprängdes, och det var faktiskt, jag måste ju säga att jag såg ju hur det var gjort, och specialeffekterna är ju inte särskilt trovärdiga, men det var effektivt att de klippte till en liksom söndertrasad docka så att explosionen inte bara här är person, här är en explosion, utan det var här en person klippt till docka och man såg hur dockan att exploderade. Den flög isär liksom, och det tyckte jag var snyggt gjort. Det fanns ett par väldigt få man blev inte lurad, men man blev impad, förmodligen liksom. Oavsiktligt blev lite mer brutal än man tänkt sig. För i stora delar av filmen så består det av skyltdockor som flyger iväg, folk som hoppar på studsmattor, och sen så nu trycker vi av explosioner i samma ögonblick som ni studsar på den här studsmattan. Det är flertal människor som ramlar ur bilar och ramlar ner för en slänt lite grann, rullar lite grann som vilken liksom 7-årig kille på skolgården som helst skulle kunna utföra det stuntet. Ja. Och det här fortgår ju filmen igenom, och det blir väldigt tröttsamt väldigt fort för mig. Ja, det är okay. För att det är väldigt, först tänker man säga, åh men gud, det där var ju så dåligt gjort, och sen bara de försöker inte ens. Men är inte det här, känner du inte att det här är en värld som du vill liksom hänga kvar i för att se vad man kan åka ut för? För jag tycker att filmen har en kvalitet som vi känner igen från Sagan om ringen. Skillnaden är att i Sagan om ringen så lägger man, här har man väldigt lite tid på att bara berätta om vilken setup det är och sen så var handlingen igång. Mm. I Sagan om ringen så lägger man ju ganska mycket tid på setupen och varför folk är motiverade. Men det gemensamma är ju att Sagan om ringen är ju egentligen bara en resa. All handling skulle kunna tas bort utan att det påverkar den totala. Ja. Oj, nu hände det där, men varför kom inte den här jätterocken och flög med dem från början? Så liksom, inget spelar någon roll i Sagan om ringen, och så är det även här. Så vad är det Sagan om ringen erbjuder? Ja, man får ju se hur de tänker, vad är det som driver dem, vilka val gör de i olika situationer. Så det är ju mera karaktärsdriven berättelse. Här gör de samma sak. Fast väldigt dåligt. Ja, min generella tanke över hela filmen var det att det här känns som ett gäng mellanstadieelever har gått ut och filmat det här
på sin, liksom på sin lunchrast. Det är väldigt, väldigt taffligt, och inget av det skulle, ingen som har gjort filmen kan ju tänka, gud vad bra det här kommer bli. Nej, gud vad häftigt frisyr han har. Men om du ska jämföra med Sagan om ringen, jag är ju inte särskilt förtjust i Sagan om ringen heller. Nej, okej. Jag tycker det är lite långdraget, men problemet som jag har med det här är att det är så taffligt. Jag ser någonting annat. Jag ser yrkesproffs som gör go på ett projekt trots att de inte har det stödet i ryggen när det gäller finansiella muskler och sånt där, men som ändå har en skaparglädje att göra någonting. Sen att det de gör kanske bara är en cash-in på en trend, men det verkar ju som att de har ju gått den extra milen för att göra någonting utav de förutsättningar de har. Och jag tycker också att det syns, för huvudrollsinnehavaren, hjälten då, han spelar ju som om han vore Guds gåva till kvinnan, och han är cool och hård, och han gör kloka men svåra val och sånt där. Stoisk. Sen tycker jag då att den här damfrissan som hade skött om skurkarnas frisyrer kunde de ha sparkat naturligtvis. Men, och han kunde, de hjälten kunde vara lite mer välklippt. Men nej, jag ser någonting annat än vad du ser. Ja. Men sen kommer Fred Williamson in ungefär halvvägs i filmen. Han är ju inte ett under av skådespeleritalang heller. Men han har den här glimten i ögat som är kul. Och här så skiter han ju fullständigt i allt och kör bara fullt ut. Han vet vilken film han är med i. Ja. Så han är väl nästan filmens stora behållning, men jag tycker inte heller att han är någon vidare behållning. Nej, så det är väldigt intressant att se vad de har i framtiden och sådär. Och en av de grejerna, när det börjar närma sig slutet av filmen, så en av de grejerna som överraskade var ju den här armen med de roterade knivarna. Att hjälten bara klättrar upp på bilen och sparkar bort dem där, så vem får han väl? Mm. Det var ju ett fuskbygg. Jag trodde man åtminstone en borr fram till på en bil också. Ja, just det. Det var lite sånt. Jag trodde åtminstone de skulle bygga sina bilar i här att stål eller något sånt där som man fick kämpa inte. Men sen slutet, slutet var jag inte riktigt med på. Vann de goda eller tryckte de bara tillbaks fienden lite grann, eller superskurken klarar sig väl efter vad jag förstår. Ja. De får ju bara ihjäl hantlangarna egentligen. Så The New Barbarians 2, när kan vi se fram emot den? Ja, den kan väl komma om kanske bara minus 2 år då. Någonting i den stilen. Men du nämnde musiken. Ja, musiken. Och musiken är som jag förstår gjord av en av killarna från Goblin. Mm. Och Goblin gör ju en sorts musik som jag inte är förtjust i, men som har en jättestor fanbase. Ja. Verkligen enorm fanbase. Ja, den tilltalar mig. Och jag ska ju säga att även om jag tycker att musiken kanske var lite billig och kanske Det var den. Så är den ju väldigt tidstypisk och den passade ju filmen utmärkt. Någonting jag däremot inte gillade var ju de här konstiga små ljudeffekterna som dök upp, de små syntpruttar och sånt där som dyker upp för att accentuera saker, som får det att kännas lite grann som att de inte riktigt tar filmen på allvar. Eller var det bara det här är en häftig ljudeffekt, man visste inte bättre eller förstod inte bättre, och jag tror på det. Jag tror på det. Men jag tror bara att de är för dumma för att förstå att de här små syntpruttarna låter som skämt. Men det var ju någonting, alltså det var ju någonting som man gjorde, och det finns ju till och med gimmicks på det där, för när den här i filmen Flash Gordon som Queen gjorde musiken till. Där finns det också sådana ljud. Jag när den här ringen kommer in i bild som bling, säger de. Och då i, om det kan ha varit Ted eller någon sån här film, när samma skådis dyker upp, och då får de ju till att när något glimmar till så är det exakt samma syntsprutt som du använder där. Och jag tror att den lilla låten har dessutom credit till Freddie Mercury faktiskt, att han har skrivit den. Ah, härligt! Ja. Nej, för just nu så går det ju en dokumentärserie om tillverkningen av Robocop, den första filmen. Åh, vad coolt. Och i det här andra avsnittet som nu gick senast så pratar man bland annat om ljudeffekterna, hur man fick till hans fotsteg och sådana grejer. Den är ju väldigt välgjord på den punkten. Ja, och då har man använt en ARP 2600. Ja. För att göra små accentueringar och saker. Ja. Det finns ett par ljudeffekter i Robocop som jag kan känna att det inte riktigt
håller. Att det är lite så här, nej men det har varit en synt prutt som inte borde vara där. Ja. När han stoppar den här killen som håller på att rånar en butik och slänger honom in i en kyl. Ja. Där är det en... som jag alltid har tyckt inte riktigt har passat in. Nej, det är en farlig gräns det där. Här har de definitivt gått över den gränsen. Ja, samtidigt så är jag ju väldigt svag för det. Så jag har svårt att ta ställning där. Men musiken var ju definitivt min grej. Däremot när det kommer till betyg... Mm. Alltså att jag tycker om genren och jag gillar den här grejen, jag gillar den ofrivilliga komiken, jag gillar faktiskt på riktigt att få besöka den här typen av världar, så även om den filmen ska titta på som är dålig utan att håna den, för att jag vill uppleva vad regissören och de här vill säga, så tycker jag det är bra. Men även om jag sätter en två, alltså två tuppar, så är ju det ett väldigt generöst betyg. Mm. Men då är ju det med passusen att ni måste gilla den här sortens film för att se det jag ser när jag ser den här. Så att säga. Och jag har ju dessutom då sett den två gånger eftersom jag såg den för en herrans massa år sedan. Liksom. Ja. Och inte blev så pass avskräckt så att jag stängde av då heller. Mm. Ja, men du sätter en två. Jag sätter en två. Du sätter en två. Jag gillar ju inte... dålig film. Nej. Det här, alltså, när det hade gått några minuter av den här filmen så visste jag så här, okej, det här är trash. Mm. Så nu är bara frågan, är det bra eller dålig trash? Och för mig är det här dålig trash. Mm. Det är inte kul, det är inte spännande, det är inte roligt på något vis, utan det här är bara taffligt skräp. Och sen vet jag att det finns så många älskare av B-filmer som tycker att det här är skitkul att titta på. Ja. Jag tycker inte det. Nej. Och jag blir mer jag tyckte trött och jag blir irriterad på vissa ljudeffekter. Det är väldigt få ljusglimtar i den här filmen och jag tänkte ge den en halv. Ja. Och sen så tänker jag så här, men alltså det finns ändå, alltså borde jag inte, men nej, den får en halv. Ja. Det är ju svårt att veta om filmen vi väljer kommer att bli bra eller inte. Men jag hoppas att vi inte bara kommer att titta på, ursäkta uttrycket, skitfilm i filmer du åt. Vi får anstränga oss lite grann nu. Ska man kolla på italiensk apokalyptisk trash från början av 80-talet så finns det mycket bättre filmer. Okay. Bronx Warriors. Till exempel, bara en låt. Ja, så här, så. Ja, då har du en mycket bättre film att se på. Gillar du skräp? Ja. Så är ju det liksom bara, varsågod, här är den skräpfilmen du är ute efter. När du tänker på skräp, tänk på Anders Hesselbohm, för han tyckte det här var kul. Ja, men då så. Vi ska försöka rota lite i skräckfilms rötterna nästan. Vi ska gräva långt tillbaka i tiden till nästa avsnitt. Det här ser jag fram emot, det kommer att bli kul. Vi har inte riktigt valt film än, men vi har liksom en lista som vi kan hitta någonting bra av. Det är det som vi faktiskt äger varsitt exemplar av, så det här kommer bli jättebra. Men tack så mycket för att ni tittade. Och tack för att jag fick vara här, Henrik. Ja, det är alltid en ära. Skål, skål. Adjö. Adjö.